Varornas skog är ett live med äventyrskänsla, skräck och fantasyinslag. Detta live är ett Hunger Games-inspirerat live som utspelar sig på ett stort forskningsområde. De flesta deltagare kommer spela brottslingar som har fått denna utmaning att komma till detta område för att om de överlever 1-2 dagar så kommer deras brott strykas. Alla deltagare som deltar kommer som i Hunger Games ställas i en punkt i mitten. Och där kommer det vara olika förnödenheter, vatten, ficklampor och kanske något buffervapen. Så nykomling i skogen så är det otroligt att du ska vara otroligt försiktig. Inte bara för de andra deltagarna som vill ta ditt vatten som du tog av dem. Inte bara för det. Främst för de misslyckade experimenten och monsterna och varelserna som forskningscentret släppt ut under alla dessa år. Exempelvis kan du som deltagare spela levande död, ork, varulv, mörk eller ljusvarelse eller någon helt annat som en annan skumvarelse som ger brottslingarna en hjärtattack. Eller du kanske föredrar dem som middag, inte vet jag. Det här är ett 2 dagars live med prio 1 är att överleva. Och helt enkelt en upplevelse som du kommer att minnas. Och du får även chansen att skapa egna raser och arter till kampanjen. Varelsa skog kommer köras från 31 juli till 2 augusti. Och målet är att hitta ett fint skogsområde i Stockholmstrakten. Tack för mig. Detta var Varelsa skog.